Nu ska jag berätta för er vad som kan hända när man har på sig hörlurar och det är mörkt ute och det kommer någon som ska våldta dig. Vad man inte ska göra ska jag visa nu. Kom ihåg det. Så där säger kan det gå till när man går från tunnelbanan eller bussen. När man har på sig hörlurar och hör ingenting. Det ska man alltså inte ha, för då hör man inte när faran kommer upp bakifrån. Så det var ett exempel på hur det kan gå till när man då inte är beredd. Snart kommer ett exempel på hur man kan göra när man är beredd. Nu ska jag visa er några olika klipp där man kan göra saker för att avvärja honom innan det händer. Så det kommer komma några exempel på nu, så titta noga vad jag gör. Kan jag hjälpa dig med någonting? Skulle du kunna komma och möta mig, tror du? Nej, men det känns lite jobbigt, det är så mörkt här, jag ser inte så mycket. Ja, gör det. Här tjejer såg ni då att jag bemötte honom och stannade till och uppmärksammade när han gick. Och jag frågade helt enkelt, kan jag hjälpa dig med någonting? Ofta blir han liksom påkommen och det blir lite jobbigt att överfalla mig då. För jag har ju sett hur han ser ut och jag har signalement på honom. Så då är inte det här enkla bytet, utan då får han gå vidare och hitta ett annat kanske. Men så kan ni försvara er och ta fram mobilen. Ringa. Kan inte ringa någon så låtsas ringa. Han vet ju inte det. Och prata gärna högt i telefonen och bara liksom babbla på som ingenting har hänt. Så brukar det faktiskt skrämma iväg de flesta. Ni kanske undrar varför jag har de här grejerna i handen. Men det här är faktiskt ett bra försvar. Det är en hårspray. Man kanske inte har råd att köpa ett pepparspray eller vad det är man kan använda. Så när han kommer upp bakifrån, då kan du vända dem och spraya ansiktet på honom och det svider. Nycklar ska ni inte ha i väskan, de ska ni ha i handen när ni går hem. Varför? Jo, för när han kommer upp bakifrån, då har du nycklarna i handen och kan slå med det. Och det är ju jätteont att få en nyckel i ögat. Så jag ska visa er hur man kan använda det här så ni verkligen ser. Är ni beredda? Som ni såg nu så hade jag inga hörlurar i, alltså hör jag bättre. Jag hade hårspray och nycklar. Den här nyckeln har jag för att kunna slå överfallaren i ansiktet i ögonen. Och den ska man alltså ha i handen. Hårsprayet använder jag för att spraya honom så han får lite dålig syn. Och sen springer jag. Och glöm inte att skrik. Inte vara tyst. Skrik. Och nu kommer det komma ett till exempel på ifall det händer i alla fall. Vad gör jag när jag ligger där på marken? Ska jag visa er alldeles strax. Håll käften! Håll käften! Där såg ni tjejer ett exempel på hur man inte ska göra. Jag ligger fortfarande kvar med händerna så här fast han släppte mina händer. Alltså är händerna fria. Jag har mina ben. Det finns alltså mycket jag kan göra här. Som jag inte gjorde, för jag var så rädd när han hotade mig, håll käften och var elak. Jag var ju livrädd. Nu ska jag visa er vad man ska göra. Håll käften! Håll käften! Där tjejer såg ni att när armarna blev fria, då kunde jag slå mina nycklar och putta bort den när jag skjuter bort den med höften. För att han hotar dig bara. Han kan inte ta ner byxorna på dig och säga simsalabim, byxor försvinn. Utan skrik, kämpa, slåss, riv, slå med nycklar och putta iväg honom bara. Och sen springer du iväg.